fall är den stora hjälten och han finns hos Jonas, men det finns några andra som vill vara där emellan, Jonas. Det var Salomonsson som kom. Ta en intervju nu när han är tillgänglig. Ja, det var rena kramkalaset sånt här. Och alla var på Gustav Engvall. Och man förstår verkligen varför efter den här matchen. Gustav, hur kan du beskriva din insats idag? Nej, det känns okej. Okej? Nej. Det är en varierar! Får hälsa bruden i tv. Jag ska göra det. Nej, det känns bra. Det är fantastiskt. Jag finner oriktigt faktiskt. Det känns helt underbart. Vad är det som gör att ni vinner matchen? Vi tar bara chanser och vi är ett bättre lag tycker jag. Över banan. Vad är det som funkar spelmässigt? Nej, men jag tycker vi är effektiva där framme. Vi har mål på Lion 4 ungefär och vi har bra kontringsspel och bra defensiv. Så vi är ganska bra. Det är du som avgör matchen. När fick du känslan att idag går det bra? Nej, alltså jag har väl alltid känt att det ska gå bra i matcherna liksom. Och idag gick det lite bättre än förväntat kanske. Har du någon sorts guldkänsla nu? Nej, alltså jag vågar inte tänka på det än. Det är en match kvar och mycket kan hända, men jag tror på det som fan och det är laget också. Håller du på Malmö? Vad sa du? Håller du på Malmö nu? Får vi göra det kanske? Grattis till segern. Tack.